Men jag vet att någon gång har jag skrivit en text på typ en timme. Och ibland har det tagit flera dagar. Inte riktigt skrivkramp, men däremot lite ångest. Det svåraste jag har gjort hittills, det var att översätta musikalen Cats. Du borde ha ersättning från Försäkringskassan, för du har räddat livet på folk. Och människor har alltså låtit bli att ta livet av sig på grund av den här texten. Så när hela Berns stod upp och applåderade, det var ju en sån här, då var jag som Zlatan liksom när han får guldbollen. Till och med så skrev vi autografer på magen på killar och armar och sådär, förstår du? Jajamän. Har du hört de nya ABBA-låtarna? Ja, det har jag. Vad säger du om dem? Jag grät.